Hej och välkommen till en helt ny video här på min kanal. Som ni sett på titeln så är det mina first impression av season 6 i Fortnite. Är ni taggade? Jag är lite taggad ändå, men jag vet inte riktigt vad jag tycker om seasonen. Jag spelar lite grann idag. Så ni märker som jag sa senare i videon också, jag fick så jävla ont i huvudet så jag var tvungen att stänga av livestreamen och allt. Så det blev inte så mycket grinding som jag tänkte liksom. Men det kommer inte stoppa mig från att grinda nu i fortsättningen. Tycker ni om den här videon, tummen i alla fall upp. Så vet jag om ni vill ha mer sånt här. Nu vet jag att det blir nästa season 7 förmodligen och sen så, ja, etc, etc. Imorgon vid 15.00 kommer jag släppa en helt ny video. Det är ett hemligt ställe i Fortnite som jag hittade. Glöm inte det, det kommer upp imorgon 15.00 på min YouTube-kanal. Sätt på notifikationer om ni inte har gjort det. Prenumerera om ni är nya. Följ med på alla mina sociala medier. De står i beskrivningen. Så kör vi igång med videon. Okej, okay, first impression nu. Hej YouTube, kan vi... Sätta en massa på mig YouTube så får vi lite lack alltså. Okej, okay, Battle Royale, Battle Royale. Oh my god. Och Swish också. Den här kollade vi nyss på. Oh my fucking god! Kolla nu, Skull Trooper! Han bara bitch! Okej hörni, nu jävlar. Nu gäller det. Close. Åh jävlar. Vad händer här alltså? Oh shit! Vi skiter i att läsa. Vi kollar igenom alla skins. Eller vi kan ju börja med att köpa. Jag kommer inte köpa mig upp någonting nu. Bara så ni vet. Full cam bara. Allting kommer bara vara jag som spelar mig upp. Purchase! Bam! Där har vi Battle Pass! Season 6 Battle Pass! Alltså fan vad nice ni. Okej, vi ska kolla igenom grejerna. Picknick. What the fuck? Först det där. Det här kommer man kunna uppgradera. Det kommer man kunna uppgradera. Får jag se uppgraderingarna på det? Vi ser fullt uppgraderat. Hur vill det se ut? Det är nästan Villa Västern tema eller? Åh jävlar, det var det där skinnet. Fan vad coolt. Fan vad coolt. Det var fett coolt. Sen har vi den där. DJ Yonder. Som alla kommer köra med nu i början. Mantel har vi. Men jag köpte ju till han. Ej, här har vi backblingen. Lilla petten. Ej, den här. Vad är det där? Det är en outfit. Det är alltså en outfit. Det är fan ingen. Jag trodde det var typ såhär. En glider eller något. Det är fan en outfit. What the fuck? Akta på kameran. Men man ser väl ändå. Det ser jag här. Hej, det är den där bilden jag har använt några gånger. Vad fan är det där? Okej. Crossfire, den där var jätteful. Är det där? Ja, det är en harvesting tool bara. Jag tror det var något så här annat för att det var där uppe. Den där var helt okej. En till backbling. Running man. Alltså. Den där var fett konstig. Alltså, vad är det för grejer de har? Den här till exempel, vad fan är det? Draken. Fable. Mitt öga är jätte... Jag ser typ ingenting med mitt öga alltså. De där var typ lite coola. De kommer många använda tror jag. En vit sån hund. För jag vet inte hur mycket jag missar alltså, men... Den här kommer nog många använda. Du inte förvarna mig. Är det den? Den var lite cool. De där kommer jag nog använda. Med klina, som fan. Och sen här har vi det här. Okej, ska vi se. Åh, det här är den! Vi fucking... Vi visste det alltså. Den blir alltså en varulv alltså. Coolt alltså. Coolt. Hallå Locker. Ja, jag vet. Jag läste någonting. De skulle göra om det här. Vi kör med det där skinnet i alla fall. Jag vill inte köra
Jag kommer inte köra den där för att jag gillar inte den där. Okej, nu kör vi! Kom igen då! Undrar hur många som kommer landa här. Alltså det kommer så jävla många. Det kommer så sjukt. Det kommer så jävla sjukt. Oh my god. Oh my god, hörni! Oh my god, det här är hela servern, hörni. Jag kommer inte upp, alltså. Jag kommer inte upp. Helvete. Jag nådde inte upp dit. Åh jävlar, vad fan är det som händer? Hörni, vad händer? I 100 pers. Jävlar. Jag ska upp på taket. Men. Nej, fan alltså, helvete. Men jävlar vad många det var. Satan vad många det var. Vad är det här? Music. Det blir 50 weekly challenges. Ja, så 50 weekly challenges. Okej, okay. Nu fattar jag. Vad händer om man hoppar ner i det här hålet? Jag vet inte ens om det går. Jag flagg bara uppåt. Alltså det är jättejobbigt, jag ser legit typ ingenting. Okej, vi går för ett legit game nu då. Vi landar typ... Sticker salty. Vi kör en klassisk salty springs. Men vad? Han är 10 open. Nej, han är typ såhär... 7. Så är det, han är 7 OP. Var du med mig? Jag har aldrig fått en shot igen alltså. Börja bra liksom, börja bra. Alltså jag ser ingenting, det är jättejobbigt. Alltså det är som att det är en sån där blind spot rätt i ögat bara. Alltså bara på ett visst ställe typ. Fick 14 kills i loot lake. Satan. Jag fick knappt ett vapen och dog. Det där, jag legit såg ammo, jag såg inte en shotgunen. Så jävla bra syn har jag just nu alltså. Jag vet inte ens vad som hänt. Det är det enda han kommer göra, bara sitta och spraya ner mig. Later! Funkar dubbelshotgun? Jag vet inte, vi kan pröva. Jag tror det, för det blir ingen så här laddningstid, den laddar inte. Den laddar ingenting. Kanske det går. Oh jävlar i helvete, var fan kom du ifrån? Satan i gatan, skräm mig inte sådär. Mannen. Mannen. Men vi prövar sen när vi har en till shotgun. Nu ska jag inte slösa ammo med den där. Nej, vad turen alltså. Jag vill hitta en duo partner. You wanna player? Hugo, ska vi köra? Kolla på Kevsi, jag vill hitta någon duo partner. Yes, då gör vi det. Sätt dig i min Discord. Eller så kan du ringa mig på Discord. Det är bara, alltså jag ser så jävla dåligt just nu alltså. Alltså det blir inte bättre om jag sitter närmare, det är det som är sjuka. Det blir inte bättre om jag sitter längre fram, jag vet inte alltså, fan vad jobbigt alltså. Jag ser typ, sen försvinner det. Det är såhär, fucked up. Ena. Hello. Du får tänka på vad du säger också, så att du inte säger något fucked up. Ja. Det är alltid passivt sen, om man vill köpa det inte, det är riktigt skit. Ja, det är typ det sämsta hittills, men... Jag gillar den nightshade dock, det var fan ett snyggt. Ja. Pizzatjej. Sista skinnet är vadå? Okej, han är en varulv. Som en arg varg. Ännu varg. Fan, det här är ju bara ninja på steroider, va? Nej, men det har varit så en gång förut. Men jag vet inte ens vad det är för någonting, det är det. Jag bara börjar se jättedåligt från ingenstans, typ. Det låter inte bra, alltså. Kan ju... Fan, mitt löst. Jag kanske presterar bättre, men vet. Jag kanske blir så här bara, oh my god, nu jävlar. Fucking Terminator.
Nej, RIP, jag hade ändå dött. Fan, hur mycket hoppa har han? Mina grejer låg i fel också, jag kan inte ändra någonting. Han dog ändå. Jag satt och kollade på min vanliga skärm, jag ser inte den här skärmen. Eller här ser jag inte, här ser jag inte min hand. Du kanske får såna ninja-skitter och gå blind. Jag ser typ inte min hand. Det vill jag inte bli, jag vill inte bli blind. What the fuck? Det var någon som sa att det var migrän, det står fan så här. Blah blah blah, it's a blind spot in your vision. The spot may be in the center or maybe around the edges of your vision rather than a dark spot in your vision. You may... Blah blah blah, och så stod det så här. A temporary blind spot may the first sign of a migraine headache. Men jag har aldrig haft migrän förut.